Nu vill jag höra vad ni säger om den amerikanska valrörelsen bara här mot slutet. Där har ju republikanen Donald Trump flera gånger nämnt Sverige som ett varnande exempel när det gäller flyktingar från Syrien. Vi ska lyssna på honom. I promise you people, we are going to be secure. We're not letting the Syrians come into our country. We have no idea who they were. We have no idea. There's no paperwork. There's nothing. We don't know who they are. They could be ISIS. Look at what's happened with Germany. Look at what's happened to Sweden. Look at what's happened to Brussels. It's not going to happen to our country. Not. Jimmy Åkesson, vad säger du om hans uttalanden om syrier som presumtiva terrorister? Ja, problemet är ju att vi vet ju inte vilka de är som kommer i ganska hög grad. Och det har ju varit många som bedömer. Du håller med Donald Trump? Jag håller med honom om att vi bör absolut minska invandringen. Vi bör absolut förstärka gränskontroller och ha bättre kontroll på de som vi släpper in i vårt land. Sen är det tyvärr så är ju det här ett uttryck för... Det är klart att mycket är ganska illa med den förda invandringspolitiken och så. Sen går det ju, det leder ju till ett dåligt rykte för Sverige i utlandet. Till exempel då i världens kanske viktigaste, främsta stormakt. Där man ser på Sverige som ett skämt i hög grad idag. Och det är ju pinsamt för Sverige. Man måste skilja mellan flyktingar som flyr undan kriget och terrorister. Och sen är det så att i flyktingströmmarna så kan det naturligtvis gömma sig personer och element som vill oss illa. Så är det. Och därför så måste vi naturligtvis ha en mycket tuff politik mot terrorism, såklart. Men att blanda ihop detta och dra liksom alla flyktingar över en kam och säga nu får de inte komma därför att några kan vara terrorister. Det är naturligtvis att dra det för långt. Jag hoppas verkligen. Detta är ju inte, Donald Trumps, det här är bara ett av alla de uttalanden han gör som visar att han är helt olämplig som president i USA, tycker jag. Tack båda två för att ni kom till Agenda. Donald Trumps exempellösa framgångar i primärvalen har skapat panik i det republikanska partiet och oron tar sig långt utanför det egna partiet. Clownen Trump måste plötsligt tas på allvar, för det kan bli han som övertar Vita huset och som skriver in sig i historien. En clown som komikerna älskar att skämta om. En politisk kuriositet som medierna älskar att följa. Mycket har sagts om Donald Trump, men ingen har på allvar trott att den stenrike fastighetsmagnatens galna utspel skulle kunna ta honom hela vägen till Vita huset. I do solemnly swear. Men Trumps framgångar går inte längre att ignorera och nu fastnar skrattet i halsen. So at this point, Donald Trump is America's back mole. It may have seemed harmless a year ago, but now that it's gotten frighteningly bigger, it is no longer wise to ignore it. It is my honor and privilege to introduce to you the next president of the United States of America, Donald Trump. You ready for a commander-in-chief who will let our warriors do their job and go kick ISIS ass? I would bring back waterboarding, and I'd bring back a hell of a lot worse than waterboarding. Aggressiv retorik, svepande vallöften och kontroversiella utspel. Donald Trumps kampanjtaktik går hem hos väljarna och det är inte osannolikt att han blir USAs nästa president. It would be chaos. He is wholly unprepared to be president of the United States. He refuses to answer questions on any specific public policy. If Donald becomes president, who the heck knows what he would do? Even Donald doesn't know what he would do. USA-kännare hävdar att man till viss del kan föreställa sig hur Trumps första 100 dagar i Vita huset skulle kunna te sig. Och det är invandringspolitiken som står högst på agendan. Donald J. Trump is calling for a total and complete shutdown of Muslims entering the United States until our country's representatives can figure out what the hell is going on. Förutom stoppet har Trump lovat att utvisa omkring 11 miljoner papperslösa, men också att bygga en hög mur som skiljer Mexiko från USA.
Det riskerar att försvåra förbindelserna mellan USA och Mexiko allvarligt. När det gäller deporteringen av de här illegala emigranterna så kommer han ge order till ministern som är ansvarig för Department of Homeland Security att så fort som möjligt deportera så många som möjligt. Och jag tror att många människor inte riktigt förstår hur stor presidentens makt är i den här frågan. Vad gäller utrikes- och säkerhetspolitik har presidenten alltså stor makt. Men när det gäller handel och inrikespolitik är det svårare. Trump vill genomföra rejäla skattesänkningar och riva upp USAs handelsavtal, framförallt med Kina. Då måste han få kongressen med sig, där både demokrater och många republikaner är negativa. I'm a unifier. I know people are going to find that a little bit hard to believe, but believe me, I am a unifier. Well, listen, first off, people are finally understanding that the country's a business, and we need somebody who knows how to negotiate, build relationships, and handle things the right way. Det är väldigt olika saker som att vara affärsledare för ett stort företag och att vara president i USA. På punkt efter punkt så kommer han, tror jag, att stånga sig blodig pannan mot en omgivning, både kongressen men även domstolarna, som innebär att han kommer inte att få igenom mycket av den här agendan han har presenterat hittills. Så han har en stort spelrum i utrikes- och säkerhetspolitiken om han så önskar. Men hur han ska agera i enskilda frågor är nästan omöjligt att förutsäga. Men riskerna för att han agerar på ett olyckligt sätt är utomordentligt stort. För ingen presidentkandidat som jag har följt presidentvalet sedan 1968, har bland de två ledande partierna uttryckt sig på det här viset som han har gjort. Alltså, så många gånger. Det tycker jag är väldigt oroande. Att Donald Trump har blivit en sån framgångssaga i primärvalen har skakat om republikanerna rejält. Det spekuleras till och med i att det republikanska partiet kan komma att spricka. Tidigare ikväll så pratade jag med två republikaner som står på varsin sida i Trump-fejden. Daniel Ruas, chairman for Young Republicans in Florida, who was a campaign operative for Jeb Bush before he left the race. Yes, ma'am. And Luke Kaczmarek, grassroots campaign operative in Maryland for Donald Trump. You are both very welcome. Thank you. Good to be here. Thank you for having us. Daniel Ruas, let me start with you. Why are you and many other Republicans so upset about Donald Trump's success? In a word, I believe it comes down to the conservative philosophy that drives the Republican Party. Most of us in the movement here view the Republican Party as the vehicle for American conservatism in politics. And many of Donald Trump's views, his statements, we find them to be anathema to conservative principles, whether it's his support of Planned Parenthood, banning people entering the country, for their religion. It's a whole host of issues. I'm sure it's just we see that we're losing the party as a vehicle for conservatism in favor of populism, and I don't think that's any way to sustain political success in this country. Luke Kaczmarek, how do you respond to that? Well, the purpose of a political party is to serve as the voice of its members. And what Donald Trump is doing is energizing the conservative base, energizing the people who have felt marginalized by this political process and who have been abandoned by the Republican Party, who have been abandoned by people who they call themselves conservatives, but in practice, they're not. I'm talking about the Republican Party who has outsourced jobs, the Republican Party who has expanded the military and caused wars, invaded the Middle East for dubious purposes. And when you say that Donald Trump doesn't represent the conservative movement, I find that to be untrue. I find it, and not only do I find it to be untrue, but I find him to be something even better, and that is representing the will of the American people, standing up for the American people, a true patriot, not just a conservative. Daniel Ruas, Donald Trump wants to deport 11 million illegal immigrants in the U.S. What's your view on this? Well, to blame illegal immigrants is also, absolves us as Americans for not taking care of our laws, for not enforcing our laws.
The vast majority of immigrants who come to this country are coming here to work. They're coming here to be a part of the American dream. And I believe that's something the Republican Party has always stood for, which is encouraging the American dream. Quite frankly, our economy needs a lot of these workers to come in here, whether it's in the agricultural industry, the construction industry, the hospitality industry. You know, a lot of these positions and jobs need to be filled. Certainly Donald Trump himself has filled a lot of his requirements for his resorts with these types of workers. So I don't think we should be building a wall. I believe it sends the wrong image of our country out there to the world. We've been able to survive this long in country, you know, as a country and keep our sovereignty without having to have one. I believe, you know, most immigrants are coming here for a job. I believe, you know, through conservative policies, you know, we can help Mexico prosper, and then, you know, they won't be coming here for a job. Okay, Luke Kaczmarek, why this wall between Mexico and the U.S.? Well, first, let me say that when Daniel says that our businesses need these immigrants coming in, I just want to ask, why did Disney need to hire these HB1 workers and fire all of their American workers and then have their American workers train these imported replacements? You see, you say that our businesses need that, but what the businesses, what you're actually saying is that the businesses need this labor to exploit at the expense of the American people. Now, let me answer about the question about the wall. The truth is that America is the only country in the world which is not allowed to defend its border. And if you will stand in Israel and tell Mr. Netanyahu that he doesn't need a wall or that he's not allowed to have a wall, I would encourage you to do so and then come back to me with the response. Or, if you prefer, go to Mexico and tell the president of Mexico that he's not allowed to have a wall on his southern border, not allowed to guard the southern border. Okay, let's move on. So I think it's just, again, I find it hypocritical. Okay, Daniel Ruas, if Donald Trump is still in the lead... I would be in favor of the type, I would be in favor of the type of wall in Israel if they were bombing. Okay. Daniel Ruas, if Donald Trump is still in the lead at the Republican convention this summer, what do you think should happen? Well, certainly I would hope there would be a brokered convention to prevent Donald Trump from being the nominee. I would certainly hope that we will do whatever we can to prevent someone like Donald Trump, who does not have a very good conservative record at all. Obviously a supporter of Hillary Clinton. Obviously someone who has donated to Hillary Clinton, someone who has endorsed Hillary Clinton, someone who said that Hillary Clinton did a very good job as Secretary of State. Certainly, I don't think that's someone who should represent the Republican Party. Those positions and others, I think, are just very anathema to what we stand for as conservatives and what the Republican Party has traditionally put forward to voters. Luke Kaczmarek, how would you react if those who oppose Trump would team up and vote for one of the other candidates? Well, let me just say that it's not really up to the Republican Party leaders to decide who is the nominee. It is the will of the people. It is the members of the Republican Party. It is the conservative base. It is the people who decide, the citizens who decide. And it would be viewed, in my opinion, as a direct attack on democracy and the democratic process if the Republican establishment leaders were to subvert the nomination process through a brokered convention. And I believe that the damage done to the Republican Party would be irreparable, meaning that the Republican Party would no longer exist. It would be fractured permanently, which is not the case if Donald Trump were to be elected the nominee. Well, no, what I was going to say is that, you know, about half this party has said that they're very unlikely or somewhat likely to not vote for Donald Trump. So, I mean, there is not even a, you know, Donald Trump has so far won, you know, most of these states with a plurality of the voters. He nowhere near has a majority of Republicans yet. That is very much in doubt. But are you jeopardizing the whole party? I think it's more dangerous for the Republican Party and the conservative movement if the party becomes known as a party that is against immigration, as a party that thinks that George W. Bush caused 9/11. Basically, I just see Donald Trump taking a lot of populist positions that can change at any moment. Okay. And I would rather have a party that stands for something, and that's American conservatism. Daniel Ruas, if Donald Trump becomes the Republican nominee, who will you vote for? Unfortunately, that would be a very tough decision, but I don't know. I mean, what's worse, President Hillary Clinton or President Hillary Clinton supporter? I'm not so sure which is worse. So I honestly have not made up my mind. Okay, thank you. And Luke, what do you say to that?
I have to laugh because the reason that Donald Trump is having the success that he's having is because the current Republican Party already is the Democratic Party. You both support amnesty. You both support the Common Core. You both support all of these left-wing programs, and it's impossible to differentiate. It's amusing to me that you say that have to choose between Hillary Clinton and a Hillary Clinton supporter if Donald Trump wins. There's literally no difference except in their outward appearance between someone like Marco Rubio and Hillary Clinton. And it's just the reason Donald Trump is winning for a reason. People are furious at the Republican establishment for a reason. And if the Republican establishment knows what's good for them, they will evaluate, take a good, hard look at themselves, reflect critically on their failings. Okay, thank you so much, both of you, Luke Kaczmarek and Daniel Ruas, for joining us tonight. Nu säger jag välkommen till Marie Demker, professor i statsvetenskap vid Göteborgs universitet och som har studerat främlingsfientlighet och populism i Europa. Le Pen i Frankrike, Orbán i Ungern och Kaczynski i Polen och nu Trump i USA. Finns det, Marie Demker, ett samband här? Ja, man kan säga att det finns två strömningar, dels inom politiken och dels bland medborgarna i de västliga samhällena som driver fram den här typen av rörelser. Å ena sidan så är de valda politikerna mer och mer bakbundna och det handlar mer och mer om förvaltning av det som redan är uppbyggt. Å andra sidan har vi sett ökade klyftor mellan de väljare som har ett politiskt självförtroende och de väljare som upplever sig som svikna. Och i det läget så finns det en efterfrågan på den här typen av ledare som kommer med klara, enkla budskap som man kan utvärdera utifrån ett moraliskt perspektiv och som har en ganska svartvit syn på politiken. Men kan man säga att stämningarna i Europa har smittat av sig på USA? Nej, jag skulle säga att det är klart att det finns en spegling över Atlanten. Och särskilt i dagens mediasamhälle med den digitala snabbhet som finns så klart att det finns att man börjar likna varandra. Men den amerikanska populismen och den europeiska har i stor utsträckning olika rötter. Den amerikanska populismen har gamla rötter utifrån en demokratisyn som mera förgyller och mera hyllar den folkliga protesten, medan det i Europa är andra typer av frågor som har triggat den här rörelsen. Däremot kan man idag se att det är stora likheter. Men varför växer stödet för missnöjespolitiker som Donald Trump just nu i USA? Jag skulle säga att när det gäller den amerikanska situationen så handlar ju väldigt mycket om de amerikanska partierna, framförallt republikanernas oförmåga att ta upp, integrera i sig själva de stämningar som finns bland amerikanska väljare och att som parti förhandla inom sig och komma fram till lämpliga kandidater som då finns mera innanför ramarna än vad Donald Trump gör. Men det är väldigt mycket en amerikansk situation och det är inte riktigt samma sak i Europa. Ofta förklaras ju populism och främlingsfientlighet med dåliga ekonomiska tider. Vad tror du om den förklaringen? Alltså det är en lite förenklad lösning skulle jag säga. Det finns ingenting som tyder på att det finns någon direkt koppling mellan dålig ekonomi och populism. Men däremot så ser vi, som jag nämnde tidigare, att vi ser en skillnad mellan de väljare som upplever att man vinner på utvecklingen och de medborgare som upplever att de hamnar lite bakom och lite tappar så att säga, i förmåga. Och det är bland de förlorarna, om man så vill, som den här efterfrågan är starkast. Men det finns populism både till vänster och höger, även i Europa. Vad har ökad migration för betydelse för ökad efterfrågan på populistiska partier?
Jag skulle säga att migrationsfrågorna är en typ av frågor som har triggat igång nya skiljelinjer, framförallt i europeisk politik. Nya skiljelinjer som inte så mycket handlar om de klassiska vänster-höger-frågorna utan snarare handlar om kultur, nation, livsstil. Och just migration triggar så att säga, den typen av diskussioner och debatter. Tack Marie Demker för att du var med oss från Göteborg.